heter Sofia Skoglund och jag har under de två senaste månaderna haft min praktik på Integrationscentrum. Jag pluggar vanligtvis min master i genusvetenskap på Göteborgs universitet. Och under praktiken har jag hållit till på samhällsorienteringen och specifikt med samhällsinformation för asylsökande. Min uppgift har varit att prata med föreningar i civilsamhället som möter asylsökande och ser hur de arbetar. För att Integrationscentrum ska kunna utveckla samarbetet med dem helt enkelt. Så det viktigaste denna veckan är att jag har presenterat min rapport